Hej YouTube. Jag och Jesper kör en duell på där och där är mitt lilla nya skin. Nice face. Så, ja, så jättemycket. Så nu kan jag köra duell med Jesper. Nu kör vi! På Motorcycle Madness alltså. Nej! Vad fan? Träffar jag dig? Ja, eller bitterlite. Jag förlorade jättelite liv. Yes! Nu vinner jag. Va? Så jävla lätt. Men jag bytte den här med en noob assist. Jag ska byta till de bästa gunsen. Nu Johan online, min stora bror. Men jag ska inte ringa upp han ett skvatt. Ett squat. Åh, vilket snyggt. Ja, det där är jättefult. Jag såg det där som hade roll time. Det var sånt här jag hade förut. Jag vet inte. Dåg. Nej, jag skulle... Vad trycker nu? Ja! Races menas... det var faktiskt snyggt. Okej, jag ska köra en till. Nej. Skjut hur mycket du vill, Harry. Skjut hur mycket du vill. Det är rea. Ser du mig? Japp. Nej, tyvärr Jesper. Nej! Gick jag för långt? Varför? Gick jag för långt? Nyckelaset är frågan. När går den där bort? Jag kanske skjuter på det så att den går bort. Eller Jesper, hej då. Va? Mördare! När den är borta. Jag kommer tillbaka när den är borta. Bye bye. Jag ser inte dig. Jag vill se dig. Ja, det är skyddsbubbla är borta. Nu du Jesper. Nu ska jag ta dig. Fan vilken camper. Innan. Ah. Nej. Pilbågen är väldigt bra. Japp. Så jäkla lätt. Jag ska välja en gun. En dålig också. Den här. Jag väljer en grej. Jag väljer ingenting som har en grej. En pistol som är jättedålig. Du vinner såklart. Du fucking vinner det. Nice. Jag för långt. Ja, men nu ska jag... Nej, vad håller den på med? Vad? Nu ska jag teleportera mig. 2 hours later. Kom till VG Jesper. Bye. Nu nu ska jag gå till bergen här. Vad fan? Jag vill gå på Okej, jag tar min jetpack istället. Nej, fuel! Det ska räcka! Vad fan? Men
Vad håller den här på med? Ska man göra sådär eller? Nu. Men det där är så... nu Jesper. Nu ska jag... Nu kommer jag fly upp i bergen. Woho! Man stegrar när man åker upp. Man stegrar med bakhjulet. Jag fallde ner för bergen. Nej, fel. Här, vi tar oss upp på bergen, sen hoppar vi. Look at me. Nej. Ska bara ta en liten Nu ska jag ta mig upp på berget, sen ska jag hoppa. Där. Varför Vad fan? kommer jag aldrig upp? Kom igen! Den här säger jag inte upp. Vad menar du med? I can go on. I can go on. Här, vi drar dit varann. Vad var det du som gjorde förut? Kolla vilken snygg jag har. Tommy Gun. Men hur vet ni att den heter Tommy Gun? Tyvärr Jesper. Nej. Tyvärr Jesper. Det är över. Allt är över. Du kommer hitta det så jäkla snabbt. Ska du inte åka hit? Eller vänta. Jag ser dig på min kamera. Du kanske har resetat. Vi ska inte testa. Jag är på väg upp mot bergen. Jaha. Är det verkligen det? Mm. Hur långt har det kommit? Ganska långt. Där ser jag en diamant. Testa. Nej, jag kan ta min jetpack. Jag ser dig där. Du åker mot fyren. Där, jag såg dig. Men nu kommer det kommer inte räcka med bränsle. Nu tycker jag den här. Som är jättefel. Det är skitfel. Ta mitt sista här. No, jag vill inte riskera. Sånt där farligt trick. Så jag tar den här vägen. Så jäkla dåligt av dig Jesper. Att inte träffa. Vi har bara en gun. Camper. Jag vet att du är där. Aha. Jag ska ta den här då. Nej! Jag hatar den där gunnen. Fan, håller du på att döda mig? Alla.
Kom on Buddy, eller ska jag göra köttfärs av det kanske? Hej då! Jesper, du kommer inte kunna döda mig innan jag dödar dig. Men du är redan död. Nej, det är jag inte. Inte än. Precis när jag skulle döda dig med Tommy Gun. Jag ska ta den där gunnen och sen ta... Eller jag ska ta mina 2 bästa guns. Jag ska ta kniven och stäbba sönder dig. Ja, gör det Jesper, gör det. Jag är här. Jag håller på att gå till dig. Jag ska inte gå, men jag ska ta din lilla. Och kom ihåg att vi gör en video. Ja, alltså jag kommer inte ihåg det. Jag tänkte på det hela videon. Jag ska vara så artig mot tittarna. Woo! Ja, där var du. Jag vill ha diamanter. Nej! Vad fan? Hej då. Oj, jag är med dig. Hej killen. Nej, Ja, nej. Vad heter du? Bra. Ja, och jag. Vad är ditt yrke? Mitt är murder. Alla hu. Mitt i alla hu. Aj. Jesper, döda mig. Döda mig. Döda mig. Nej, du kan ju inte. Nej, du kan döda mig. Döda mig. Döda mig. IFK. Den stora diamanten. Ge mig. Vad fan? Vad händer? Ja. Nej! Vad fan? Nej, fegis. Ja, men du ska ju mörda mig så. Nej, jag letar efter älg. Jag tänkte bara fråga dig hela tiden om du hade sett någon. Varför stäbbade du mig då? Jag trodde det var en älg först. Nu ska jag flytta dig för evigt. Jag ska bara ta någon riktigt snabb motorcykel och ingen vapen ska jag ta. Jag tar bara den här Pink Ant. Nu ska jag röna. Pink Ant, jag tar dig. Okej, jag väljer springa ifrån mig. Pink Ant. Ja. Where are you kiss? Jag ska åka från dig. Vi kör lite snitsigt och zigzackigt. Genom den raggliga tunneln kör vi. Jag kommer säkert komma före dig. Där var du. Hej, jag åker andra hållet. Ja, men jag följer efter dig. Men det är hacket! Jag följer fortfarande efter dig. Why do you kiss her? I baby try to fix my hair. Jag går fel. Why do you kiss her? Älskar mig, jag var fel. Why do you kiss her? Vad är det här för liten gång? Här kan vi testa. Golfbana. Nej! Jag behövde hoppa. Vänta, va? Vänta, man earnar en badge. Japp. Jesper, Va? du försöker inte. Are you kiss her? Jag fick den. Jag väntar på dig. Det blir verkligen.
Jag tappade på. Ah, du resetade. Nej, Loser. jag åker ifrån här. Jag tog en diamant. Ja, jag kommer till campingplatsen. Aha. Fast inte militär. Jag är inte vid militärcampingplatsen. Jag vet vad det är. Jag håller på att åka till dig. What are you kissing? Eller jag vet inte om jag är exakt åkt till dig. Nej. I am not... Oh my god, jag kom till en secret grej. Inte. Nej. Här jag har zoomat ut över hela staden för att försöka se dig. Försök se. You're not gonna see me with your face and I have wrong. About that you said. About that you said to me. Alltså, vart är du? Letar du efter mig? Nej. Okej. Jag håller ändå på att sova här. Nils inne. Ska vi satsa Ja. på honom? Men jag har ingen vapen. Fortsätta leta efter dig. Vad var det där? Var det en prutt? Ja, det var en riktigt fin brut. Var är du? Okej, jag går ut ur tältet. Springer. Jag hoppar lite zigzackigt. Tar min motorcykel. Kolla på den här videon, Jesper. Jag kanske ska lyssna lite på Spotify medan jag väntar. Jaha, du läfta. Kolla på den här videon sen. Vilken video ska jag titta på? Den här som vi håller på med. Nej, jag läftar också då. Jag tittar lite på YouTube. Okej, tack för att ni kollat YouTube. Prenumerera. Alltså det måste ni göra. Jag säger inte bara att ni kan bara, men ni kan gärna prenumerera, men behöver inte. Det behöver inte. Det menar jag inte. Ni måste prenumerera. Ni kan inte bara strunta i det. Det är skittaskigt. Oavsett om ni inte gillar oss. Vill ni vara dumma eller? Så jävla... Ni måste prenumerera. Och sen ska ni göra så här i chatten. Jag kommer ihåg det nu. Kom ihåg! Ja. Så här. Inte bara ha ha ha. Ha ha ha. Vi prenumererar inte för att vara taskiga. Vi måste. Ja. Ni ska göra så här. Ni ska göra så här. Så riktiga pros gör. De prenumererar. Technical. Jag prenumererar! Okej, hej då. Och gilla också videon. Hej då!